Snart hör vi fugelsang i rymden. Man undrar vad han gjort för ont. Han är väl inte särskilt grym den. Tar de ej hänsyn till sånt. Så jag har skrivit till NASA. Sagt de borde skjuta upp. Ta det lugnt och inte gasa. Förrän de fått en annan trupp. Så jag har gjort en liten lista. På folk som är dumma på något sätt. Eller bara jävligt trista. Som borde få en enkel biljett. Så sluta skjuta astronauter. Ut i rymden titt som tätt. Det finns ju folk på alla gator. Som saknar vett och etikett. Såna som ingen hänsyn visar. Som hjärnan deras var utbrunnen. Egoister när det krisar. Eller pratar med mat i munnen. Dumma fröknar och magistrar. Översittare och svin. Några präster och ministrar. Och så han som hustrun sa var fin. Listan blev ju väldigt lång. Man får väl packa ganska tätt. Men även om resan blir trång. Så går det säkert på något sätt. För jag har skrivit till NASA. Sagt de borde skjuta upp. Ta det lugnt och inte gasa. Förrän de fått en annan trupp. Jag fattar ingenting. Nu tar vi en kort reklampaus. Efter det så är vi strax tillbaka.